liten chansning där, ser att bollen har runnit iväg. Kolla här då, Nyman kan skjuta. Håller i istället. Två gånger om och kan släppa den. Det är alldeles öppet där borta. Det borde ha varit 1-0 för IFK Norrköping. Men vilken brytning på bortre stolpen. Ja, det är Albeck som offrar sig allt han har och lyckas komma före Dujovic där. Hur lyckas han? Rätt att det blir självmål där också. Ja, det är bra gjort av Nyman här. Stark på Lundan. Kunde kanske gått på avslut. Ser ändå Kujovic bort och försöker hitta en passning. Men det är fantastiskt hemjobb och försvarsarbete för Mats Albeck. Nyman, vilket... Tröjstadsson och Kujovic. Den är offensiv straffområdet. Tröjstadsson! Oj då! Där gick det undan! 1-0 IFK Norrköping. Målskytt Tröjstadsson. Och det var ingen som hängde med när han slog till. Ja, vi var inne på det tidigare innan matchen. Det är en poängspelare offensivt och otroligt viktig för Norrköping. Avstängd förra matchen. Och här ser man Stoffer Nyman i första läget som först suger in den. Och så en litet instick här med yttersidan till Tröjstadsson som vänder bort Rogne på ett fantastiskt sätt avslutet. Ja, det går väldigt, väldigt fort. Den lilla petningen och så pang, snabbt avslut. Avslut, men, distinkt avslut. Pontus helt obevakad fick Kristoffer Nyman plocka ner den där bollen. Det var ingen som klev dit heller. Nej, först fick han plocka ner och sen fick han vända sig om och titta upp och lägga in den till Tröjstadsson. Så att visst... Ankersen kommer fri, släpper mot Hussein. Det är bra, Hussein! Ja, ah, det är en liten klack som räddar IFK Norrköping. Skott här, Smedberg Darense. Väldigt bra läge. Icke en räddning på mållinjen. Ja, det är fantastiskt av Ankersson som tar sig in och den lilla passningen in till Hussein som gör det bra i första läget. Och chippar den också för att han vet att det finns en försvar som kommer där. Men Telo, ja. Vilken räddning. Ja, fantastiskt, precis som Mats Albeck i första halvlek. Jag älskar att se försvarsspelare eller spelare överhuvudtaget som offrar sig så. Och räddar sitt lag från ett mål. Det betyder på stor offervilja och... Salomonsson. Här kommer inlägget. Det är en bra boll. Och här borta är det alldeles öppet för Ankersen! Och Karlsson Lagemyr! Vilken chans för IFK Göteborg! Nu kommer han här igen. Väldigt bra fart. Har Hussein med sig. Avancerar. Ner mot kortlinjen. Vill använda sin högerfot. Karlsson Lagemyr. Tom Pettersson. Inget dumt inlägg. Emil Salomonsson i mål! Utjämnat för IFK Göteborg. Målnickare Emil Salomonsson. Och inlägget. Ja, det kom från inhopparen Tom Pettersson där borta. Från vänsterbacksposition. Det har doftat utjämning ett tag. Och nu står det 1-1 på måltavlan. Ja, väldigt bra inlägg av Tom Pettersson som kommer fram på vänsterkanten. Och Emil Salomonsson trycker sig förbi Traustesson. Och det är inte ofta att Emil Salomonsson gör nickmål. Men det här var fantastiskt. På ren vilja trycker han in den. 3 minuter kvar. Och IFK Göteborg har tagit sig tillbaka in i den här matchen.